så märkligt frisk och sund, förbyttes i sin motsats och han trivdes var sekund. Och aldrig att han ge sig ut på äventyr nå mer, där ängar är det enda som man ser. Nu sitter jag på krogen med alla vänner och tänker på hur nära fördärvet jag. Och vi är alla överens och säger oss att vi, vem